Hej! I den här genomgången så ska vi titta på hur man kan skriva räta linjens ekvation på lite olika sätt, olika former av räta linjens ekvation. Den form som vi hittills har jobbat med den kallas för K-formen och den skrivs ju som bekant som y är lika med kx plus m där k är lutningen och m är skärningen med y-axeln. Nu ska vi ta och se på en annan form som vi kallar för enpunktsformen. Och vi ska ta och plocka fram den genom att utgå ifrån någonting som vi känner till. Nämligen att vi får k som delta y dividerat med delta x. Och har vi två punkter så kan vi skriva det som y2 minus y1 dividerat med x2 minus x1. De två kända punkternas koordinater. Vi tittar på bilden här där jag har ritat in x1, y1, den ena kända punkten. Men vi låter den andra punkten vara öppen så att säga. Den är inte given utan den kan ligga var som helst ute efter linjen. Därför kallar jag den bara för xy. Det är en så kallad godtycklig punkt på linjen. Så här skriver jag om k-värdet utifrån de här två punkterna. Så att i täljaren skriver jag y minus y1 och i nämnaren x minus x1. Som sagt, xy är en godtycklig punkt på linjen. Ingen bestämd punkt. Jag formar om det här genom att multiplicera med det högra ledets nämnare. Närmare bestämt x minus x1 i båda leden. Och då får jag, om jag sedan byter plats på de två leden, får jag y minus y1 är lika med k gånger x minus x1. Och det är precis det här som är den så kallade enpunktsformen. Jag förstår, och det heter enpunktsformen därför att det är en punkt som är känd. Och sen används den ofta när en punkt är känd samt k-värdet. Ett smidigt sätt att få fram linjens ekvation. Jag kommer att visa det sen. Vi har också räta linjen i allmän form. Och vad innebär det? Jo, det innebär att linjens ekvation är omskriven så att jag har en nolla i högra ledet. Jag har en x-term, jag har en y-term och en ren sifferterm i vänstra ledet. Till exempel 4x plus 2y minus 6 är lika med 0. Är det här verkligen då den räta linjen? Vi kontrollerar det. Ja, om jag i det här exemplet löser ut 2y, det innebär ju att jag subtraherar med 4x och adderar med 6 på båda sidorna. Då har jag 2y är minus 4x plus 6. Om jag sedan dividerar med 2 på båda sidorna så har jag y lika med minus 2x plus 3. Jag ser att det var ju precis den räta linjen för det här motsvarar ju kx plus m. Och vi har härmed sett att vi kan forma den räta linjen på tre olika sätt. Den som vi är bekant med sig innan, y är lika med kx plus m. Enpunktsformen y minus y1 är lika med k gånger x minus x1 eller den allmänna formen ax plus by plus c är lika med 0. Vi slår fast det hela genom att titta på ett exempel. Vi har en rät linje genom punkten 2, 5 och den har lutningen 3. Bestäm linjens ekvation i a k-form, b enpunktsform, c allmän form. Vi börjar med a. Det här har vi ju övat på. Y är lika med i det här fallet 3x plus m eftersom vi visste att lutningen är 3. Vi byter ut y och x-koordinat mot den kända punktens koordinater. Det vill säga jag får 5 i vänstra ledet och sen har vi då 3 gånger 2 plus m i det högra ledet. Vi utvecklar det där. Får då m lika med 5 minus 6, det vill säga m är lika med minus 1.
Och vi slår fast den räta linjen på k-form till y är lika med 3x minus 1. Vi tittar på enpunktsformen. Och vi minns att det var y minus y1 i vänstra ledet och i högra ledet k gånger x minus x1. Det ger oss y minus den kända y-koordinaten 5 är lika med k, 3, gånger x minus den kända x-koordinaten. Så där har jag uttryckt den i enpunktsform. Jag gör det väldigt snabbt och enkelt. Jag ska här också visa hur jag enkelt från enpunktsformen kommer över till k-formen. För den här kan jag ju faktiskt bara utveckla. Först har vi y minus 5 på vänster sida lika med att multiplicera in 3an. 3x minus 6 har vi. I nästa steg så ser jag till att få y ensam på vänster sida. Jag får addera med 5 och har därmed y lika med 3x minus 1. Precis samma resultat som i a. Och det här betyder att enpunktsformen är ett smidigt sätt att snabbt plocka fram linjens ekvation när jag har en given punkt och k-värdet. Man kan väl säga att det här är två alternativa sätt att jobba på för att få fram linjens ekvation, för att få fram k-värde och m-värde. Och vi skulle sedan skriva den här linjen i allmän form. Och jag utgår då ifrån k-formen. Vi säger att den har vi bestämt först. Vi vet att y är lika med 3x minus 1 och vi ska skriva om den här så att vi får en nolla i högra ledet. Vi vill alltså subtrahera med 3x och addera med 1 i båda led. Och då får vi alltså y minus 3x plus 1 lika med 0. Den är skriven i allmän form. Vi övar lite mer. Bestäm k och m för linjen 3x minus 2y plus 6 är lika med 0. För att kunna bestämma k och m så behöver jag forma om den här till den vanliga k-formen. Det innebär att jag vill ha y ensamt på ena sidan och här inser jag att jag får i första steget då lämpligen addera med 2y på båda sidor. Jag får alltså 3x plus 6 är lika med 2y och jag väljer här också att byta plats på sidorna och därefter dividera bort 2an framför y. Och jag har då y lika med 1,5x plus 3, så k-värdet är 1,5 och m-värdet är 3. En annan övning ligger punkten 2,2. 4,5 på linjen 3x minus y minus 2 är lika med 0. Då ska vi se om det stämmer med de här koordinaterna. Och rent formellt är det ju lämpligt här att jobba med vänstra ledets värde först, högra ledets värde sedan. Vänstra ledet, vi sätter in 2,2 istället för x. Och 4,5 istället för y. Så vi har 3 gånger 2,2 minus 4,5 minus 2. Vi beräknar det och får fram att värdet blir 0,1. Jag tittar på höger led och där har vi ju helt enkelt lika med 0. Jag slår fast att vänster led är inte lika med höger led och kan då svara nej. Punkten ligger inte på linjen. Här ska vi bestämma skärningspunkterna med axlarna för en linje. Linjen 3x minus 2y plus 6 är lika med 0. Och sedan också rita linjen. Skärning med axlarna, vad tänker vi då? Ja, skärning med x-axel, vad innebär det? Jo, där en linje skär x-axeln, där är y-värdet 0. Och vi vet att där en linje skär y-axeln, där är x-värdet 0. Enklast är då att jobba utifrån det tankesättet. Vi börjar med x-axeln. Som sagt, då är ju y-värdet lika med 0. I den här ekvationen så byter jag bara ut y mot 0. Den mittersta termen försvinner och jag har att 3x plus 6 är lika med 0.
Alltså är 3x lika med minus 6 och x är lika med minus 2. Och jag kan tala om att den här linjen den skär i x-koordinat minus 2 och y-koordinat 0. Så heter den punkten. Vi tittar på den andra skärningen med y-axeln. Och här har vi ju då som sagt istället att x är lika med 0. Så då är det den termen som försvinner. Det vill säga första termen är 0 och då har vi minus 2y plus 6 lika med 0. Och vi har alltså att 2y är lika med 6 och y är lika med 3. Och kan tala om att den här linjen skär i punkten 0, 3. Vi skulle rita linjen också. Och det är ju väldigt enkelt att rita en linje då jag har två punkter. Det räcker med två punkter för att kunna dra en linje. Så första punkten här var, eller ena punkten var minus 2, 0. Andra punkten var 0, 3. Och jag kan dra den linjen. Och lite till ska vi orda om den här allmänna formen. Om vi tittar på den och ställer frågan, vad innebär det att a är lika med 0? Om a är 0, alltså den första koefficienten här är 0, då försvinner ju den termen. Och då har jag bara y och y-term och sifferterm kvar på vänster sida. Ett exempel, det skulle kunna vara 5y plus 2 lika med 0. Det innebär ju att 5y är minus 2 och y är lika med minus 0,4. Hur ser en sån linje ut? Ja, den är ju oberoende av x. Y-värdet är minus 0,4. Hela tiden. Om istället b är lika med 0. Hur blir det då? Ja, b är lika med 0. Det var ju koefficienten för y. Så då har vi alltså ingen y-term. Utan en x-term och en sifferterm. Till exempel 3x minus 5 lika med 0. Den där kan vi forma om till 3x lika med 5. Och dividera med 3 så har vi att x är ungefär lika med 1,67. Hur ser en sån linje ut? Ja, den är oberoende av y. Det här innebär ju att x-värdet ligger konstant på 1,67. Och här har jag också plockat fram grafer som illustrerar det här. Första exemplet när a var 0, då är y lika med minus 0,4. Den linjen ligger så. Konstant, en horisontell linje. Här har vi x ungefär 1,67. En vertikal linje som går genom x-värdet 1,67. Och det var den sista bilden i den här genomgången. Tack och hej!